Tjena samma sugen och välkommen till mer Minecraft här på min kanal. Hjärtligt välkomna tillbaka ska ni vara. Idag så, ja, jag själv som vanligt. Jag vet inte, de andra är alltid utloggade när jag får för mig att spela in. Det är inte alltid så att jag sitter själv och spelar. Det kanske verkar som det. Verkar jätteensam just nu. Och bara, fan. Hur går det, kompisar? Jo, det har jag visst. Okay. Som ni såg där inne så har jag ju fixat min undervåning. Eller jag har fixat mitt hus nu. Med glas och grejer. Och jag kommer inte ihåg om jag... Jo, jag hade nog... Okej, tillbaka. Jag var tvungen att titta igenom mitt klipp. Och om jag hade filmat när jag väl... Jag kom hit med fåren, men det hade jag inte gjort. Jag har alltså flyttat fåren bara hit och gjort så att de har blivit några mera. Hur många fler är det? Jag tror inte det är jättemånga fler. Haha. Så det är 1, 2, 3 var det från början, som 4, 5, 6, 7. Så 4 fler får. Så det är inte jättemånga. Fast det är jättekonstigt, för de håller sig gärna till kanten. Det är därför jag har gjort den här lilla grejen här. För de kan inte gå igenom här, men jag kan gå igenom här. Alltså kolla här, de ställer sig i hörnerna. Ser du? De ställer värsta sig i hörnerna. Fattar inte varför. Tar er ull. Okej, okay, så. Så här ser det ut in hos mig just nu. Vad skulle jag in i? Jag vet inte. Det ser lite rörigt ut just nu. Och de här blocken är bara här. Det var här liksom från början. Du vet, där jag placerade ut facklorna. Men jag tyckte liksom, det är ju värsta fräckt med lite så här. Lite så här. Och så det här hade jag tänkt bara ändra. Den har bara fått vara kvar. För jag vill ha en vattenkälla. Så jag har satt lite ut kaktusar. För jag funderade först om jag skulle göra grönt sånt här istället. Men sen, bara, nej, jag kör nog med... rött och svart. Det är liksom det jag brukar köra med. Så jag tänkte, ja, det får vara kvar. Så att... och så här har jag gjort för att... Jag fattar... Va? Vänta, va? Så här gör jag för att av någon anledning så spånar monster här. Ändå är det så jävla mycket facklor. Alltså det är facklor på båda sidorna. Lite så där och där. Och så hela vägen ner. Ändå spanas liksom zombies och grejer här nere. Jag fattar inte varför. Och den där vattenläckan fattar jag inte hur den har blivit. Jag har liksom inte varit nere och grävt under vattnet. Det här har jag aldrig sett. Bitch. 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 Nej, bitch. Alltså, var fan kommer du ifrån? Här är värsta tål och grejer. Konstigt. Och så ser ni att mina poäng, såna här, XP:n är borta. Och jag har fulla verktyg och ett helt set här nu och grejer. Det var bara för att jag dött. Men sen gjorde jag nya grejer och så. Liksom här inne kan de kanske spana. Men de är alltid liksom här en grej. Så liksom jag fattar inte hur de... Varför de spanas liksom. Är det en vattenläcka där? Nej, okej, okay, det rinner fortfarande. Okej, okay. Okay, så det är längst. Så därför jag satt dem där, som att det kommer gärna monster upp härifrån ibland. Och jag bara, what? Varför? Så, men det gör ingenting att de är där. Det är ändå rätt safe ändå. Faktiskt. Men det jag hade tänkt att göra är att jag hade tänkt att göra en trappa upp här. För den här trappen jag har just nu, det är inte så jättesnygg kanske. Så jag hade tänkt att sätta ut en riktig trappa som jag verkligen kan gå upp för. Så jag tar bort de här. Så. Det lät min mobil. Jag fick ett jättekonstigt sms precis. Men okej. Okay. Så, ja, du vill att använda det här. Den här murstenstrappa. Var det så här man gjorde? Ja, det var det. Yes. Så. Bam. För den här tycker jag faktiskt om. Ganska chill. Jag tror inte jag har byggt något hus med mursten. Eller har jag det? Har jag det?
Jag har byggt 3 höghus. Ja, typ 4. Men jag tror inte jag använt mussten. Det är konstigt. Ah, ja, skitsaksamma. Det är inte jätteviktigt. Jag vet det. Jag har sånt jäkla dåligt minne så att jag själv glömmer bort vad jag gör ibland. Det är sämst. Men det gör det inte så mycket. Så. Så där. Behöver jag lite mer trappor. Day och day ska vi ta bort. Så. Så. Kan jag kanske göra så också. Jo. Jag trodde fåret var på insidan först. Jag bara, vad fan gör du här inne? Ut med dig. Okej, så. Och så. Där. Jag tror inte att den kan spana här inne. Jag vill inte att det blir för mörkt. Jag hatar att det blir för mörkt. Och monster spanar så grejer. Så. Oh, där följer jag ner. Men dig och dig ska bort också. Så. Så måste jag göra 2 trappsteg till. Lite matpaus. Ja, just det. Jag loggade in på servern. I någon dag igår tror jag. Och så såg jag den här skylten. Det här är jävligt grymt gjort. Att ha lämnat lite guld och räls. Snedstreck Jesper. Det är han som bygger där. Det skrev de på Facebook. Så det var inte eran Facebook. Facebook, det var min. Liksom jag har börjat så här att säga. Okej, det var min Facebook. Eftersom att när jag själv sitter och tittar på så här YouTubers eller någonting. Och så plingar deras Facebook. Tror jag alltid att det är min Facebook som plingar. Förstås. Aj, vad fan gör jag? Så att jag har börjat säga så bara, nej, det är min Facebook. Så att ni behöver inte titta. Fast vi säger snabba och tittar igen då. Så det. Egentligen borde jag inte ha sådana grejer uppe nu när jag sitter och spelar in. Men det är nog inte så jättemycket. Jag hoppas att ni inte bryr er så jättemycket. Så gör ni det. Bara, fan Hugo, vad är det med dig? Han bara, förlåt. Han ska aldrig hända igen. Okej, så. Gitt. Så, just det. Jag behöver faktiskt de här 2 sista också. Faktiskt. För att den ska gå ända här. Och här uppe. Fast jag vill inte ha ett fack också. Jag vill inte ha en 2 här. Sämst. Så gör jag. Så går jag upp. Och så. Ja, så här får det vara. För här kommer väggen igen. Sen. Ja, där är ju väggen igen sen och så. Vi ser. Va? Fan, det ser ut att vara något. Ja, typ lagkväll. Vad sa jag? Just det. Fast den här gången hade jag tänkt göra tvärtom faktiskt. Att jag har svart. Nej men hallå, det ska jag. Att jag har svart golv och röda röda gånger. Så tänker jag. Eller kanske blir för mörkt med det. Kanske det blir för mörkt med det. Eller? Jag hoppas inte det. Men alltså, varför spånar ni i min trapp? Ni är sämst. Så länge det inte är creeper så går det väl an. Jag får nästan rådfråga med er vad ni tycker. Borde jag ha liksom så här, eller borde det vara fortfarande rött golv och svarta gångar, eller ska det vara jag tycker det är ganska mysigt med så här gångar och grejer. Jag tycker det. Jag tycker faktiskt det. Men jag borde göra så här att jag kan få ta upp den. Tack. Bort med er. Och så där med så och där. Att jag gör en sån här väg. Så. Nej. Så. Ja, fan. Där är det. 2. Det såg inte så jättebra ut kanske. Nej, det gjorde inte, men. Skitsamma. Jag tycker om lite så här röriga gångar. Var det gångar? Jag gillar gångar alltså. Jag gör det. Så ja. Jag har inte jättemycket på G just nu på servern. Dela fixa mitt egna hus först och främst kanske.
Sen skulle jag väl kanske ta tag om jag orkar med den här fyran. Men och det vad jag tänkte säga om det här innan Facebook avbröt mig är att det är jävligt schysst av spelarna på servern att de hjälper till med vägen. För det får mig en känsla, okej, spelarna vill faktiskt det här, att de hjälper till och liksom de bidrar. Och det tycker jag är jättehärligt att spelarna faktiskt gör. Så jag inte känner mig liksom, okej, men det var alltså jag har gjort det själv, det var bara jag som ville det, det var ingen annan som ville det liksom. Och fast när någon liksom donerar till vägen känns det verkligen som, okej, men de andra spelarna vill också det här. För mig är det viktigt att liksom, okej, du ska få göra vad du vill liksom, eller liksom vi gör någonting som vi tycker är kul liksom, eller liksom bra, eller liksom kan bidra till någonting. För jag vill ha det liksom så att alla liksom hjälps åt och har kul tillsammans och liksom ska känna sig som en del i gruppen allihopa. Liksom ska att de får liksom vara delaktiga allihop. Liksom. Inte bara jag. som det kanske känns för mig. Alltså det känns för mig ibland att jag kanske bestämmer lite för mycket. Och det kanske jag gör, jag vet inte. Men så vill jag inte ha det. Jag vill liksom, nej, jag kör nog rött golv och svarta gångar. Men om ni inte tycker det får ni gärna kommentera och liksom bara, nej men Hugo, ha svart golv med röda. Nej, skitsamma. Så jag tycker det, alltså det blir mycket roligare då om liksom alla får vara med. Liksom. Eller inte alla får vara med, men jag kan inte släppa in alla på servern. Det var inte så jag menar. Jag menar liksom att alla som är med på servern får vara med liksom, för att känna sig delaktiga. Och eftersom att jag inte släpper in vem som helst så kan det fungera så. För att jag släpper in dem liksom jag tycker är schyssta liksom. Alltså att jag är... Wow. De går i mina dörrar. Kanske hörde till mig. Men jag har spelat in i över lite 10 minuter nu. Och jag har bara babblat. Men det är det man ska göra på YouTube. Så. Eller så jag är lite tyst av mig också. Jag brukar vara ganska högljudd, tror jag. Jag vet inte om folk stör sig för det. Men jag brukar vara det, men jag är lite tröttare idag och så. Och ska försöka inte göra så att jag... Morsan och farsan undrar vad jag håller på med. Så... I alla fall, tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Like gärna videon om ni tyckte om den. Har ni några tips och idéer vad vi ska göra? Jag ska bara ta det lite snabbt. Att jag fick lite idéer vad vi kan göra... För min kompis kom med lite idéer liksom. Det kan vara vad som helst. Han sa liksom polisstation, han sa tågstation, han sa liksom bibliotek, han sa liksom massa olika grejer. Och liksom man kan ju göra vad som helst nästan. Så han sa till och med så. Han har själv inte spelat Minecraft så jättemycket, så han vet själv inte vad man liksom kan göra eller så, men han bara kommer med idéer och det är det jag vill ha. Jag vill bara ha spontana idéer. Man behöver inte veta jättemycket om Minecraft, bara liksom kom med en idé vad man kan bygga. Jag själv har funderat att bygga båtar här lite här var, eller i alla fall en båt lite längre ut sådär, så att det ska se ut som en sån här båt och grejer. Jag tycker det är ganska nice. Så om ni har idéer så kom jättegärna med idéer. För jag är jättenyfiken. Liksom för att jag vill ha en ny inspiration. Liksom. Sånt som inspirerar mig för att bygga mer coola grejer. Ni kanske liksom tar grejer från... Jag har sagt det här i en tidigare video. Så att ni kanske tar så här inspiration från min video. Och gör det kanske på er server. Eller er Let's Play-värld. Eller Single Play-värld eller någonting. Sånt tycker jag är jättekul. Att inspiration liksom... åker från person till person. Alltså jag tycker det är jättekul. Så ja, det är jättekul. Så i alla fall, tack jättemycket för mig. I alla fall, vi hörs i nästa video. Ha det bra. Hej.